Ja då, då kör vi igång vecka... vad är det? Vecka 9? Kanske? Jo men det är nog det. Ja, bänk i alla fall. Som ni ser så har jag gått ner lite i vikten här. Ligger bara med 122,5 på stången. Varför då? Jo... Uh, jag försöker hålla bättre form och försöka få i alla fall en liten paus. Uh, för jag känner att om jag ska bänka mycket så måste jag få en bra teknik och att bara försöka egolyfta och kanske få upp 32 nej det är ingen bra idé så jag går ner till 22,5 istället och gör mina tre år där med ett, i alla fall ett litet stopp um, så man kan säga att jag kör om programmet igen men med mycket mer fokus på form om vi jämför de här med mina gamla eh, treor på 122,5 skulle jag säga att de här är bättre absolut Uh, Assistansövning här för bänken. Slingshot, uh, 142,5. Och jag gör tre stycken lätt pausade reps tror jag gör här. Ja, och som ni ser så är formen där den ska vara. Uh, jag stressar inte, jag tappar inte. Det går lite långsamt men absolut inga problem med formen där. Och i repparbetet har jag faktiskt gått ner ännu mer för jag vill få in mer reps. Så kontrasten mellan höga reps och de låga tunga repsen blir större. Jag 20 reps tror jag på 92,5 här. Ja det är väl ett PB skulle jag säga för att jag har inte köpt med den här vikten så mycket innan. Jag tror jag gör 20 reps. Men... Ja det kan ju ni dubbelkolla. Om jag säger fel så skriv i kommentarerna för jag vet inte, jag kan inte räkna. Nej men, ja ja. I alla fall, vi säger ju 20 reps. Och sen så körde jag, jag, tror jag ja det blev ett set här med högreps och detta är då för att få in, inte ett pump, men få in lite mer volym ryggövning, pull-ups, shins, whatever you to call it um, fem reps med, jag vet inte vad, vad det är för vikt men om vi kollar nu här um, ja, alltså den är en viktväst, men jag vet inte vad den väger jag frågar folk på gymmet, någon den vägde 15, någon den vägde 20 så jag antar att den väger någonstans mellan 15 och 20 men ja, det var i alla fall dag 1. går vi vidare till dag 2. Eh, onsdag är det dag 2 vanligtvis på H&K greppet är jag. Eh, gått upp 2,5 kilo sen förra, ja, sedan sen måndagen då. Ligger på 125 här. Fortfarande med bra stopp. Försöker verkligen få in det och bråkdel tappar jag lite axeln men absolut inte något överdrivet som innan försöker verkligen få bra form här verkligen arbeta in den och försöka få att det inte ser så förjävligt ut helt enkelt ja men det känns ju bra och ja, ni ska se det tredje sättet här om vi kollar nu jag vet inte riktigt vad som hände. Jag tror jag stressar lite här och då ser vi vad som händer när jag stressar. Sen de första två repen är väl okej, OK, men det tredje repet är ju inte alls där det ska vara. Jag fastnar nästa med Ni ser, nu kollar jag på fötterna så tappar jag lite grepp där. Så, ja. Men det gick upp i alla fall och ja, godkänt. För ett gymbänk i alla fall. Tre, tre reps på 145 med slingshot. Inget ingen stort stopp här utan bara en touch and go med slingshoten då. Den här dagen var faktiskt inte jättebra. Jag kände jag... Jag var, hade inte riktigt trycket det där och om vi kollar på mina högreps som är återigen 92,5. Så jag tror jag bara fick med 15 reps. Vad beror detta på? Jo, eh, skilja på dålig dag men också för att jag just den här dagen inte hade käkat någonting innan jag eh, tränade. Kan det vara, kan det att jag bara är dålig, men ja 15 reps Jag tror jag haft mer i tanken men det som hände var att jag tappade lite spänning, i ser benen där Och jag bara kände att, ska jag grisa ut två, tre reps till eller ska jag nöja mig med det här och komma tillbaka nästa gång? Så det jag gjorde var att jag nöjde mig med det och jag tänkte att nej, idag var det en skitdag men ibland är det en skitdag och så är det Men är man på det här gymmet så måste man ju testa den eh, min favoritmaskin, ni vet vilken det är, ja det vet ni Backmaskin, någon form av roddgrej är det Som vanligt allviktmaskinen, 120kg och gjorde nireppare Fyra stycken tror jag Yes, och det här var då dag två Kör vi då dag tre, uh, ja Vi höjer igen, 127,5 nu börjar det bli segt igen, men de här 27 erna är bättre än de förra skulle jag säga. Fortfarande är inget jättestor stopp här, men absolut mer kontrollerat. Och 2 två, två år på 127,5. Det känns jättebra. Det känns som jag nästa vecka ja, kommer kunna lägga in tre repare på den här vikten och kanske öka vikten också. Men det, vi tar det långsiktigt, inte stressar utan helt enkelt köra som när det känns bra på riktigt. Och ja, idag känns eller ja, den här dagen kändes då 127,5, väldigt bra. Högrepsen var på eh, 92,5 igen. Jag är rätt säker på att jag fick med mig 18 reps eh, den här gången. Igen, det är ju inte mitt bästa. Jag gjorde 20 reps på måndagen. Men tänk att måndagen är då två dagars vilodag, lördag söndag. Och det här var en dags vilodag från onsdag till, till fredagen då. Så jag har bara velat en dag. Så 18 reps här. Jag är inte så jätte beroende av exakt hur många reps det blir. Men man vill ju såklart öka. Men det är mest för att få känna och få in lite extra volym i bänken utan att köra jättetungt, svintungt. Ingen slingshot den här dagen och ryggövningar var till ett minimum. Chins, ingenting jag filmade tyvärr. Ja, men så är det. Tack för att ni kollade.